allesammans och välkomna till kökets middag. Idag så blir det sticky chicken. Det blir min variant på sticky chicken som kommer vara sådär kletig, lite så sticky på fingrarna när man äter den. Och den kommer serveras med coleslaw och ris. Visst låter det underbart? Och det viktiga är ju att få till den goda såsen som ska gå på kycklingen som sen ska in i ugnen, så jag fixar det nu direkt. Här i denna skålen har jag bottnat med sweet chili, som man ibland kan tänka är svenskarnas nya ketchup. Men vi ska också ha i traditionell ketchup här i, och sen så ska det också vara oystersås. Och de här är liksom ganska klibbiga, och det är ju det som är själva basen för att sen kycklingen ska bli just sticky. Man kan tycka att det är många ingredienser i den här såsen, men jag lovar att varenda en är värd det, för tillsammans, det är då det blir magi. Och om man gillar lite hetare så kan man dra på mer med sriracha, och gillar man inte hett alls så bara utesluter man det helt. Det är upp till er. Den här kycklingen ska faktiskt vara helt indränkt i den här såsen. Det är det som gör så att den blir också så här klibbig och god. Så snåla inte med såsen och bara ös på helt enkelt. Ni behöver kycklingen ungefär en halvtimme i ugnen. Och jag har ju nästan inte gjort någonting förutom att blanda ihop en sås och hälla på den. Och nu ska jag göra världens enklaste hemgjorda coleslaw och sen lite ris till det. Så nästan inget jobb, och så får man till en riktig läcker middag. Och voilà, världens enklaste och kanske godaste coleslaw. Min sticky chicken klar, och den är både lite söt, syrlig och full med smak. Och så den här härliga coleslawn till. Missa inte det här receptet, det finns på köket.se, och jag önskar er en fantastisk dag. Hejdå!